seriöst. Hallå allihopa. Välkommen tillbaka till julkalendern. Jag sitter här med tomten. Lucka två. Ja, lucka två. God jul. God jul. Förskott. Nu kör vi, eller? Ja. Så men vad ska vi göra först? Berätta om att vi har en tävling och erbjudande. Ja, just det. Det här är, vi tävlar ut lite grejer varje dag. Ja. Som ni vet. Och det är bara att klicka på länken i beskrivningen. Idag har vi en riktigt cool grej. Ja. Som inte jag vet om. Nej. Så jag ska gissa på ditt rim. Du vet inte vad det är. Ingen aning. Nej. Men ja. Så nu kör vi ett litet julrim. Ja. Okej. Vi kör. Denna produkt kan du din dator förjuva. Detta är en komponent med temat av Noctua. Ja, att få tag i denna har varit lite panik. Men vad gör man inte för lite bättre grafik? Bruna fläktar som spinner och alla spel du vinner. Med denna produkt så finns det inga hinder. Jag vet vad det är. Ja. Och jag är hype. Ja, vad är det då? Det är nog den enda, eller inte enda produkten, men den jag kanske allra helst vill sno från julkalendern. Ja, så var det något fel håll. Ja, givetvis. Jag tror att det är Noctua Limited Edition av Asus. Ja. Oh my god, alltså jag såg den här och jag blev kär i den. Det är sån här man inte vill tävla ut, man vill ha den själv. Ja. Men den kan ju ni vinna idag om ni går ner till länken här och deltar i dagens lucka. Gör det, och gilla den här videon också och prenumerera på kanalen. Det får ni absolut inte missa. Nej. Ses i nästa lucka. Yep. Hejdå. Hej.